Och när det gäller människor som kommer från andra delar av världen, kommer som nyanlända till Sverige, då är det viktigt att markera att detta är Sverige. Här är det svenska värderingar, svenska lagar och framförallt här måste vi hjälpas åt. Och vad menar jag med det? Det är vad jag menar självständigt, det är att vi måste ta emot människor som kommer in, men då måste vi också integrera dem tillsammans med oss som finns i landet, vad som är rätt och fel. Och du får tänka på att många av som kommer, eller en del, kommer från diktaturer, kommer från krig, kommer med antisemitiska åsikter, homofobiska åsikter, kvinnofientliga åsikter. Jag är muslim och då tänkte jag att det är bra ifall jag tar del av UMAF, för att jag tror inte det är så många som muslimer som vill vara med det. För att dels att det kan finnas kritik mot det och hot och allt möjligt.